19. Använd din räknares verktyg för linjär anpassning av bästa möjliga linje till följande värden. Nej, det var inte den. Här skulle jag visa. Okej. Okay. Men ni skulle trycka. Jag använder Casio FX9750. Skulle ta stat. Statistik heter den. Ska ta bort allt den där. Som jag har gjort i 17. Uppgift 17. Så skriver jag för X 10, 15, 20, 25. Då har jag 92, 132, 170, 214. Så jag ska ta graf. F1. Jag ska titta på Z. Här. Frekvensen ska vara 1. F1. Nej. Därför man ska använda bara de här en gång. Graf 1 igen. Exit. Så graf 1. Ser ut sådär. Kalk. Linjär skulle jag använda. Så F2. AX plus B. Så är vi där. Så våran är 8,08. X multiplicerar. Adderar det med 10,6. Det var vår linjärfunktion. Jag repeterar. Här är A. Här är A. Det är vår K. KX plus M betyder det. Så var A är K. Så 8,08. X. Adderar med M som är B. 10,6. Det är vår linjär funktion, som sagt.